Hej, jag heter Joel. Och jag heter Rebecka. Och nu ska vi gå och kolla på teknikprogrammet. Då kör vi. Om man läser teknik så får man en bred utbildning och som öppnar många dörrar inför framtiden. När man börjar andra året får man välja inriktning. Det finns 4 olika inriktningar. Nummer 1, teknikvetenskap. Det här är den mest teoretiska inriktningen och det är den du ska välja om du har tänkt att bli civilingenjör. Nummer 2, design och produktutveckling. Det här är för dig som vill vara med och utforma framtidens teknikprylar. Nummer 3, produktionsteknik. Om du är intresserad av industriteknik och att arbeta med maskiner. Nummer 4, informations- och medieteknik. Om du vill lära dig om programmering, webbutveckling, datakommunikation och spelprogrammering. Och på teknikprogrammet på Lugnet gymnasiet har man möjlighet att läsa de kurser som krävs för att bli behörig till högre tekniska studier, till exempel civilingenjör, oavsett vilken inriktning man har valt. Oj, vad bra! Det är nog ganska unikt. Ja, alltså jag har alltid varit intresserad av teknik och det är kul att hålla på med det som man tycker är intressant. Det att man får välja någonting man tycker om, i mitt fall att vara kreativ på designen och blanda upp det med mycket matte och sånt. Jag trivs med både och, tycker det är väldigt roligt. Det skulle vara engelska, måste jag. Det måste vara fysiken som jag lärde, vi hade i 2:an. Ja, just nu håller jag på med arkitektur, det tycker jag är jättekul. Och jag får designa ett eget hus, sen bygga upp det som en prototyp i foamboard, så det är roligt. Ja, jag gjorde faktiskt ett spel på vår programmeringslektion förra året. Vi har ju 4 inriktningar på teknikprogrammet. Som du väljer en inriktning utifrån ditt eget intresse, allt med en teknisk bas. Så du kommer jobba väldigt mycket med datorn som ditt verktyg när du går teknikprogrammet. Och du kommer jobba problemlösande och projekt. Orienterat, mycket samarbete i grupper. Jag tror att du klarar av att gå det här programmet utan problem om du är studiemotiverad och vet att du ska göra det som vi gör på lektionerna och gör uppgifterna i tid. Det är ett studieförberedande program, så det förbereder för att du ska gå vidare på högskola och universitet. Så visst, det är lite plugg. Det roligaste är att jag får träffa så otroligt kreativa och roliga elever. De är härligt produktiva och har mycket idéer och har en framtidssyn som är motiverande. Då har vi kollat in teknikprogrammet. Vad tycker du om det? Jag tycker det verkar vara en superrolig linje där man får programmera egna spel och designa sitt eget hus på skoltid dessutom. Ja, verkligen.